Anders Svensson. Det är en bra pass. Perfekt för Johan Larsson. Så tar sig in och så skjuter han vänsterfoten i stolpen. Tyson och viker undan, och det är inte första gången som vi ser Johan Larsson använda sin vänsterfot. Han har gjort ett av Allsvenskans absolut snyggaste mål den här säsongen med vänsterfoten, och banne med det där var inte ett dumt försök. Av 2013 års upplaga av Allsvenskan. Lorentzson med bollen. Igbana Nike. Väl på fel sida om Kennedy Igbana Nike där, och egentligen är det bara kvaliteten på Ken. Igbana Nike igen. Ja, här är Goitom och här Nabil Bahoui. Sente Klarström flyttar in, så öppnas det upp plats för Bahoui som är kall, som väntar ner den där bollen. Det ser enkelt ut, men det där är ett svårt nummer. Lite med vristen, lite med utsidan. Jättebra träff, otroligt fin riktning, precision. När man rullar tillbaka till målvakten och så. På Borås Arena sker ju aldrig en felstuds. Här kommer en spår. Rodén! Ops! Karlgren redan där, Bäckman följer upp. Fin räddning. Karlgren sträcker ut och använder högernäven på ett bra sätt. Viktor Claesson leder Elfsborgs anfallet för andra gången i rad här. Per Frick nu. Ja, han hittar Anders Svensson med vänstern! Och det är en jätteräddning av Karlgren. Vänsterskott av Svensson. Enhandsräddning av Karlgren. Försökt av Svensson. Det är en jättefin räddning från Karlgren som sträcker ut i sin fulla längd ännu en gång. Och den där går på distansskyttar i form av Anders Svensson och Johan Larsson. Anders Svensson säger okej, okay, du kan få den. Och Johan Larsson får skjuta. Tar chans och klipper till! Och tvingar återigen 188 centimeter. Andreas Alm inte nöjd med det han ser just nu. Planerar dubbelbyte. Se om Elfsborg kan skapa sig någonting redan före det. Ja, visst kan de det. Här kommer avslutet och här kommer kvitteringen! Det är Marcus Rodén som prickar in 1-1. AIK fick inte hålla nollan idag heller. För nu är det utjämnat. För honom, men han vet vad han vill låta. Han vill peta bollen lite grann i sidan. Komma åt sin högerfot. Hitta den bortre delen av hörnet. Den här gången var det inte högt. Det var lågt och Karlgren har ingen chans att nå den. Det är ett jättefint spel från Elfsborgs sida. Och framförallt så chans med. För en toppplats i Allsvenskan. Bollen in nu mot Prodell på rätt sida. Claesson. Ja, tillbaka till Prodell! Och vilken räddning! Vilken räddning det där är! En enhandsräddning av Patrik Karlgren som faller ihop efteråt och verkar ha gjort sig illa. Jag tror de kolliderar med varandra efter avslutet. Bollen och stänga, så att säga, vinkeln för Prodell. Imponerande. Det är vänsterhanden han tar den där med, ja. Dessutom. Ja. Jätte. Ja, det är några misslyckade rensningar här från Elfsborgs försvaret som gör att AIK får chansen. Här är Nabil Bahoui. Lorentzson allra längst bort. Här nämligen. Lägger in den här bollen. Här är Päivi då bakom. Och Nicka Vandor! Han behöver spelare som utstrålar energi. Som i de här lägena när matchen står och väger lite grann. Ska det här bli 1-1? Ska vi nöja oss med det här? Ska vi inte gå för en forcering? Så när man ser Kenny Päivi springa omkring där, jaga en boll som är på väg att rinna ut till inkast eller ut. Alltså det är inte något speciellt, men han skickar en signal till sin omgivning. Och den är, det finns någonting mer att hämta. Det... Johan Larssons boll, ja, kommer faktiskt fram här. Är det Rodén? Och det är så nära att han prickar in sitt andra mål. Jag tycker han gör det helt rätt som testar att dra på ett tillslag istället för att ta emot.